Hej på er och välkomna! Idag ska vi dyka ner i de osynliga regler som styr precis allt i våra liv. De där tysta överenskommelserna som formar allt från hur vi beter oss i en hiss till våra allra djupaste känslor om vilka vi är. Och vi kan ju börja med just det. Har någonsin tänkt på det? Alltså på riktigt. Du kliver in i en hiss, det finns andra människor där och helt instinktivt vänder du dig mot dörren. Att göra tvärtom, att stå och stirra rakt in i väggen, det känns ju nästan fysiskt obekvämt. Och just den där känslan, den är vår utgångspunkt idag. För den där lite märkliga, obekväma hisskänslan, den handlar om att vi bryter mot någonting vi sällan ens tänker på, en social norm. Så, låt oss dyka rakt ner i vad det här faktiskt betyder. Så, vad är en norm? Jo, man kan tänka på det som en oskriven regel. En förväntning på hur man ska bete sig som har blivit så självklar och stabil att vi inte ens reflekterar över den länge. Det är som ett slags socialt manus för alla de roller vi spelar varje dag. Som kund i en affär, som vän eller som passagerare i en hiss. Normerna talar om för oss hur vi förväntas agera. Men varför är de så viktiga då? Ja, utan normer skulle vårt sociala liv vara totalt kaos. De är helt grundläggande för oss. De skapar en förutsägbarhet som gör att vi överhuvudtaget kan interagera med varandra. Tänk bara på gemensamma normer som språk eller trafikregler. Utan dem skulle vårt samhälle, vårt samspel i princip kollapsa. Okej, så normer skapar ordning. Men vad händer när vi bryter mot reglerna? Jo, då kliver vi över en osynlig gräns. Från det som anses vara normalt till det som blir onormalt eller avvikande. Och för att verkligen förstå den här dynamiken, då måste vi ta hjälp av en fransk tänkare vid namn Michel Foucault. Och här kommer vi till en helt avgörande poäng. Den är så enkel men samtidigt så otroligt kraftfull. I samma sekund som vi definierar någonting som normalt så har vi i samma andetag skapat dess motsats, det onormala, det avvikande. De två kan helt enkelt inte existera utan varandra. Foucault hade en ganska radikal syn på det här. Han menade att vi inte bara upptäcker saker som galenskap eller sjukdomar. Nej, han sa att vi skapar de här kategorierna genom det han kallade diskurser. Alltså genom våra sätt att prata om, förstå och organisera världen. Saker som frisk och sjuk är alltså inte naturgivna sanningar utan sociala konstruktioner med en enorm makt. Och centralt i Foucaults tänkande är just den här, vad han kallade binära logiken. En tendens i vårt moderna samhälle att dela upp världen i antingen eller par. Antingen är du rationell eller så är du vansinnig. Frisk eller sjuk. Normal eller avvikande. Det finns liksom inget mitt emellan. Och de här uppdelningarna, de strukturerar hela vårt sätt att se på varandra och på oss själva. Allt det här leder till vad Foucault kallade den normaliserande makten. För honom var makt inte bara något som en kung eller en regering har. Nej, makten är ett kunskapssystem som finns överallt i samhället. Institutioner som medicinen och psykiatrin får makten att definiera vad som är normalt. Och genom det skapas skiljande praktiker som separerar och kontrollerar människor. Ett exempel från källorna är hur energiska barn som förr kanske bara såg som just livliga idag ofta får en ADHD-diagnos och därmed hanteras inom ett medicinskt system. Okej, så det där var Foucaults stora satellitperspektiv på samhället. Men nu ska vi zooma in rejält. Hela vägen ner till individnivå. Och här möter vi vår andra guide för dagen, sociologen Erving Goffman. Han var intresserad av hur det faktiskt känns att bli stämplad som avvikande. Goffman gav oss begreppet stigma. Ordet i sig är ganska talande. Det kommer från grekiskan och betyder just brännmärke. Och han definierade det som en egenskap som helt enkelt svärtar ner dig i andras ögon. Den skapar en smärtsam klyfta mellan det han kallade din virtuella sociala identitet, alltså den person du förväntas vara enligt normen, och din faktiska sociala identitet, den du faktiskt är eller upplever att du är. Och det som är så intressant är att Goffman såg att det här brännmärket kan komma från helt olika håll. Han delade upp det i 3 huvudtyper. Först har vi det fysiska stigmat, som har med kroppen att göra, som en funktionsnedsättning. Sen finns det han kallade karaktärsstigma, som handlar om upplevda brister i din personlighet som missbruk eller arbetslöshet. Och slutligen gruppstigmat, som helt enkelt handlar om att du tillhör fel grupp, baserat på sånt som etnicitet, religion eller sexualitet. Så,
Hur gör vi för att hantera det här? Jo, för att förklara det använder Goffman en helt genial metafor. Tänk dig att hela vårt sociala liv är en teaterscen. Vi spelar alla olika roller. Frontstage, det är själva scenen där vi uppträder inför publik. Där följer vi manus, alltså normerna, och försöker göra ett så bra intryck som möjligt. Men sen finns backstage, bakom kulisserna. Och det är där vi kan pusta ut, släppa rollen och faktiskt vara oss själva. Goffman såg också att vi hanterar vårt stigma helt olika beroende på en enda sak. Syns det eller inte? Om ditt stigma är synligt eller misskrediterat, som han sa, då blir din stora utmaning att hantera den sociala spänning som uppstår. Men om ditt stigma är dolt, misskrediterbart, då är utmaningen en helt annan. Då handlar allt om att hantera information, att kontrollera vem som får veta och vem som absolut inte får veta. Den här sociala stämpeln, stigmat, har ju såklart en djup och personlig känslomässig konsekvens. Men vad gör det med oss på insidan? Vilken är den centrala känslan som binder ihop allt det här? Jo, det är skam. Sociologen Thomas Scheff, han gick faktiskt så långt att han kallade skam för just den främsta sociala känslan. Tänk på det. Inte glädje, inte rädsla, inte ilska, utan skam. Det säger ganska mycket om hur otroligt viktig den här känslan är. Men varför då? Varför är skam så centralt? Jo, för enligt emotionssociologin är skam inte tecken på att du är en dålig person. Det är en hel familj av känslor, allt från lättförlägenhet till djup förödmjukelse. Och deras gemensamma funktion är att fungera som en varningssignal. Skam är helt enkelt vår inbyggda radar som varnar oss för hot mot våra sociala band. Den där grundläggande rädslan för att bli utstött. Och den här varningssignalen, den är otroligt kraftfull. Som vi ser här så har den 3 jätteviktiga funktioner. Den funkar som ett slags moraliskt gyroskop som får oss att rent fysiskt känna när vi har gjort fel. Den signalerar att ett socialt band mellan oss och någon annan har skadats och behöver lagas. Och kanske viktigast av allt, den reglerar uttrycket av alla våra andra känslor. En särskilt stark form av det här, som tas upp i källorna, kallas underordningens skam. Och det är precis vad det låter som. Den där specifika, tunga känslan av underlägsenhet som är direkt kopplad till din sociala status. Som skammen över att vara arbetslös eller fattig i ett samhälle som hyllar arbete och framgång. Okej, nu är det dags att knyta ihop säcken och pussla ihop allt det här. För hur hänger egentligen Foucaults stora, svepande teorier om makt ihop med Goffmans detaljerade studier av individen och den där djupa känslan av skam? Och den här bilden förklarar det faktiskt helt perfekt. Tänk så här. Foucault, han ger oss satellitvyn. Han visar oss hur de stora samhällsstrukturerna och maktsystemen skapar kategorier och normer, uppifrån och ner. Medan Goffman, han ger oss markvin. Han visar hur vi som individer navigerar, agerar och känner inom de här strukturerna, nerifrån och upp. Så den stora poängen från Foucault är alltså, det är makt- och kunskapssystem som skapar själva spelplanen. Det är de som definierar vad som överhuvudtaget räknas som normalt och vad som räknas som avvikande. Och Goffman, han visar oss vad vi gör nere på den där spelplanen. Hur vi ständigt hanterar de här kategorierna i våra vardagliga liv. Vi spelar våra roller, vi döljer våra stigmar och vi navigerar på den scen som makten har byggt åt oss. Och allt det här, det leder oss fram till en sista, ganska knivig och utmanande fråga. För om det är våra normer som oundvikligen skapar både avvikelse och skam, är lösningen då ett helt normlöst samhälle? Är det ens möjligt? Eller är det ens önskvärt? Det är en fråga att ta med sig och fundera vidare på. Tack för att ni har hängt med.